13, mina vänner. För er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike. Och det där är Eva som dricker vin. Hur som helst, hörrni, det blir ingen komma fram, utan det blir en sån här komma fram. Nej, det blir inte heller på vägen kolla blir det. Och det är så här att många av de här snabbmatsrestaurangerna, typ McDonald's, Burger King, Max, Pizza Hut, som i det här fallet har en app där man kan beställa i förväg. Så då kan man medan man åker sitta och beställa, och sen så slipper man stå och vänta och så vidare om man bara vill mumsa i sig lite snabbt. Och vi brukar använda den här principen faktiskt, eller tekniken. Det är rätt så smidigt man utåker. Och Pizza Hut blir det då. Och det här var någon spicy hop modell och det där... Kött. Kött. Men en plastbit. Ja, kött, men... Ja. Det är för kartongen inte ska trycka ihop pizzan. Åh, smart. Hur som helst, vi är i Örebro är vi. Och vi är på väg till Sola i Karlstad. Ja, skitdåligt dialekt där, men det så får det vara. Vi ska ta mums upp den här, så ska vi ta och fortsätta en bit till. Vi ska inte hela vägen till Karlstad idag, ska vi inte. Men vi hörs lite senare här. God morgon, är från Alfred Nobels Karlskoga får vi säga då. Och vi har sovit gött här, och nu tror ni säkert alla som vet om det att vi är på ställplatsen. Men det är vi inte, för vi står på en parkeringsplats precis in till räddningstjänsten som ligger här borta. Och ställplatsen ligger ju bara 100 meter bort här, gör den. Problemet med det här fenomenet som uppstår på ställplatser överlag, tycker jag, eller på många ställplatser under vintern, det är att man inte, dels att man inte har samma service som man har under sommarhalvåret, fullt begripligt. Men att man tror att man ska få lika mycket betalt för vintern på vintern som på sommaren, när man då inte har öppet servicehus etc. När man då inte har öppet servicehuset under vinterhalvåret, och man kan inte tömma och fylla vatten. Och här borta på Boforsuddens ställplats dessutom i Karlskoga, där har man inte ens som plogat, har man inte, utan där är 20 cm snö är det. Och där har inte jag någon lust att åka ut och ställa mig och betala vad det nu kostar, 250 spänn eller vad det är för någonting. För att i stort sett bara få en plats. Och jag tror i och för sig att elen är påslagen fortfarande, men osäker på den frågan. Jag har inte kollat. Men som sagt, kommer man då hit till Karlskoga, så kan man ju faktiskt stå på parkeringsplatsen så här som vi gör. Och sova gött, för det är det vi har gjort egentligen. Vi ska inte stanna, utan vi åkte hit och åt lite mat. Och sen så, nej, det gjorde vi inte, för det såg ni. Vi åt ju mat i bilen, gjorde vi på ett annat ställe. Bara sova. Och då gäller det som sagt att kolla upp det med parkeringsregler, vad som gäller för den aktuella staden. Och de flesta, tänkte jag säga, men det kanske är att ta i, men många i alla fall kan vi sträcka oss till, städer i Sverige tillämpar ju då 24 timmars parkering. Vilket gör att du får ju stå så här i 24 timmar. Och någon kan inte säga någonting egentligen. Så är det. Men när man gör det här så gäller det också att ha lite ansvar i kroppen och tänka sig för, så att man inte ställer sig på parkeringar som man blockerar utsikter, eller man blockerar folk som ska jobba där, eller någonting annat dumt helt enkelt. Så frihet under ansvar kanske. Jag vet inte, kanske inte var det ordet jag sökte efter egentligen, men det är vad det är. Hörrni, vi ska ta och fortsätta, för vi är på väg till Karlstad är vi nämligen, där vi ska sluta upp heter det, med Mikko Patrik igen. Och Pia och Stefan, för det är dags för det årliga julbordet och julshowen ihop med det här gänget. Så att det är dit vi ska, och vi ska till Nöjesfabriken närmare bestämt. Men först ska vi sticka ut och frikampa på ett ställe idag. Fredag är det. Härligt, härligt vad leder på fredagar, hörni. Det är så jäkla lyxigt där, så att jag kan knappt finna ord för det knappt ens en gång. Men det var det. Och jag gnäller inte, jag tycker det är skönt. Tar och hoppar in och snurrar lite stolar och dra bort lite gardiner ska vi göra. Vi ses. Jävla koordinater han är. Vi ska alltså vara på andra sidan vattnet där borta ska vi vara. Jag ska ringa typ. Jaha, jag vet inte om GPSen har tänkt att vi ska simma här eller vad som är planen, men... Eva, tar du husbilen på ryggen? Jag gillar inte att vinterbada. Sådär, vi är framme hörni. Vi hoppade inte, dock gjorde vi inte. Och jag simmade inte med husbilen och Eva på ryggen heller. Hundarna simmade själva, förstår ni ju. Nej, jag skojar bara. Vi fick röra runt för att... Följ med ut så ska ni få se vart vi är någonstans, hörni. Vi går ut och kikar, hörni. Kolla här. Fantastiskt mysigt, va? Ja, det ser ni inte här, men här är det mysigt. Här sitter Micke, han sitter... Där sitter Micke och jobbar, gör han. Vad flitig han är. Så vi går och kollar till han. Går och kollar till han.
Ja, så där är det man jobbar hemma. Då sitter man med en glögg i näven. Ja, vi som serverar i för sig. Så att, men vi ska stå här i natt i alla fall ska vi. Och sen imorgon så drar vi vidare till ett annat ställe ska vi göra. Men det står ju fantastiskt fint här. Och nu är det så här att det här stället kommer jag inte heller dela med mig av faktiskt. För de som vet, de vet. Och ni som vet. Så är det. Det är så gammalt. För det här stället finns inte med i Park for Night, gör det inte. Redigt fint ställe faktiskt. Och vi ska få se en annan sak här. Ser ni himlen där borta? Där. Stiligt som tusan. Men nu väntar vi på Patrik, gör vi. Och vi väntar på att Micke ska jobba klart. Och Patrik skulle jobba till 2, sa han. Men sen skulle han åka och köpa lite sushi till oss. Och lite annat kött kanske. Och om jag också ska gå in och jobba kanske. Göra en ny film? Ja, jag tror det. Jag gör nog det så länge. Men vi avvaktar de andra och de kommer lite senare och då har det blivit mörkt. Och ja, får vi se. Kolla, min rentvättade fina husbil igen. Varför kan den aldrig vara ren för mer än ett halvt dygn? Jäkla blaskväder det här faktiskt, men så är det. Skit i det, nu går vi in. Nej. Vad gör du då, Pumpkin? Jag håller på att diska nya glas. Ja, vad synd att du har fått köpa nya glas, va? Gillar att köpa glas. Imorgon så ska vi ha så här juldrinksparty. Alla, vi är 3 bilar som ska vara tillsammans. Och så ska vi bjuda in en varsin bjuder in. Ja, alla bjuder in. Och så bjuder vi på en juldrink, en festlig juldrink. Och jag hade inga roliga glas. Jag var tvungen att köpa nya glas. Och så ska jag göra en bubbeldrink. Så jag ska djupfrysa lite frukt och granatäppeljuice. Och sen slår man bubbel på det när det är en frusen stor, stor, stor isbit här. I ett stort, stort glas. I glaset. Där har vi. Lite dissnade lite, men det ska det inte vara sen. Men det är lite mysigt. Det är lite kul att göra lite roliga saker också. Vi ska ju på julbord imorgon, men det här är ju för. Ja, god morgon ifrån Karlstad. Sola i Karlstad är det med andra ord alltså. Och jag har stått fint här ute med vattnet och fantastiskt trevligt igår kväll. Satt inne hos grabbarna boys, Micke och Patrik med andra ord, och hade lite gött. Drack lite gött och ja, hade gött sällskap. Avslutade natten med en musikquiz också, som vanligt, traditionell anda. Bra där. Och jag menar, kungen av musikquizarna, Steve, är ju tillbaka back in business igen. Så att vi andra fick vi bara sitta och beundra helt enkelt hans enorma källa av kunskap i musik. Lät lite raljerande där, men så kan det vara. Men vi ska ta och dra vidare. Vi ska dra in till stan ska vi göra. Och stan, då är Karlstad vi pratar om som sagt. Och vi ska gå på julbord och julshow ska vi göra. Och Nöjesfabriken. Och jag tror att alla är redo och ready to rumble, tror jag. Men det ska vi göra i alla fall. Men gott ställe att stå på det här. Oh, ni kan sluta tjata på en gång eller fråga om det. Ni kommer inte få reda på det. Jag är belagd med munkavel idag är jag nämligen. Men ett fint ställe. Jag kan tänka på sommaren där det var ännu härligare att vara här faktiskt. Misstänker jag. Nej, vi tar och packar ihop den här cirkusen och drar in till staden. Ja, så gör vi. Ses där, hörni. Ja, då är vi framme vid inne i Karlstad och där borta ligger Nöjesfabriken. Och som ni ser, vi står här allihopa, uppradade och prydliga. Och nu tänkte vi skulle gå bort till och dricka lite öl, tänkte vi. På ett förnämligt bra ställe, tänkte jag. Det var lite sned, va? Det ser inte bra ut. Sådär, nu ser jag bättre ut, hörni. Jag är ju liksom härifrån då. Ja, det är dagmamman Eva på och ska spöka ut oss. Nej, jag vill inte ha någon. Jo då, alla eller ingen. Alla eller ingen. Så här är det att vara gift med en dagismamma, är det. Vad som ni vet. Kolla, här har vi
fyran också. Ja. Nej, jag struntar i det. Jag tar... Voilà. Oj, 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 oj. Förvillande bra, vet du. Gött faktiskt. Mycket trevligt det här med lite juldrinksprovning kan man säga. Ja, det säger vi också. Nu går vi se vad Pia och Stefan har hittat på för spännande. Den blir fullt upp. Äntligen dags för julbord är det minsann. Och... ja, Stefan är vaken fortfarande också. Släppis även kallad i goda vänners lag. Släpp Stefan. Ja, nu ska vi gå och käka lite julbord i alla fall tror vi. Och kolla på lite underhållning. Rock julkonsert. Var det va? Dansbands. Ah, det är nog musik är det. Det är musik här och nu går vi på den halkiga sidan. Kolla den här vägen. Inte mysigt men ja, det går väl att kolla så får vi se vad det blir av det här. Kan inte garantera någonting men kolla här då va. Stile. Ja, nu går vi på leda som en riktig skolklass. Vi skulle haft en liten snöre emellan också kanske. Vad tycker du Stefan? Nej, klart. Ett riktigt snöre emellan hade inte. Nej, du kan inte hålla i mig för då kommer jag att ramla. Det är väl att du ramlar. Vi tar en generation åt gången, vänner. Ja, ja. Okay. Ja. Oops. Ja, jag vet att ni funderar på det, men vi är inte tvillingar. Vi är bara snygga ändå. Därför har jag satt på mig här som ska se skillnad på oss. Lite längre också. Jaha, tror du dig, men vi är inne på nöjesfabriken nu. Jaha hörni, ytterligare en helg till ända och tack till Mika Patrik, tack till Pia Stefan för en fantastiskt trevlig helg faktiskt med lite fricamping och lite julbord och ja, lite gött att äta och dricka i Karlstad. I Karlstad? Ja, dålig dialekt igen men värmländska är inte min dialekt uppenbart. Men Eva däremot är en jäkel på dialekter om ni inte visste om det. Jag kan säga skövda. Ja, flickorna fick vad de behövde. Det var inte det vi skulle prata om. Tusen tack för att ni har tittat. Har ni inte gjort det, glöm inte bort att prenumerera om ni tyckte om det här. Ge den en tumme upp. Och tyckte ni att det är som vanligt att det är skitdåligt, 2 tummar ner. Så länge så ses vi på en annan plats och en annan tid. Och ciao!